Hej och välkomna till denna korta handledningsvideo för Mantra Linguas Pennpal, den talande pennan. Med en Pennpal kan du lyssna på alla mantrasböcker och lärmaterial och även själv spela in i mantrasböcker eller på särskilda etiketter. I denna video ska vi titta på hur du sätter på och stänger av din Pennpal, hur du laddar den och hur du läser en Mantra bok med pennan. Penpal har tre knappar. Högst upp sitter strömbrytarknappen som du använder för att sätta på och stänga av pennan och sänka och höja volymen. I mitten har vi M-knappen som du använder för att byta mellan inspelningsläge och lyssningsläge. Längst ner har vi mikrofonknappen som du använder för att själv spela in med i böcker eller på våra ljudetiketter. Ovanför knapparna sitter en mikrofon och en lampa. Lampan som sitter ovanför knapparna visar olika färger beroende på vilket läge den befinner sig i. För att lyssna på MantraLinguas filer som du hittar på Freelink ska lampan alltid vara i det blåa läget. På pennans sida finns ett uttag för hörlurar och ett uttag för att ladda via USB-kabeln som kom med pennan. Högst upp på pennan sitter en högtalare som gör att en grupp kan lyssna tillsammans. I pennans spets sitter en streckkodsläsare som läser av de kodade områdena på böckernas sidor. I de flesta mantraböcker sitter dessa områden högst upp i hörnet av varje sida. Pennan kommer med ett skyddsfodral i silikon som kan tas av och finns i olika färger. Batteriluckan sitter bakpå pennan. En fördjupning ovanför luckan gör det enkelt att öppna den. Inuti sitter de laddningsbara AAA-batterierna. Ovanför batterierna finns även pennans fyrasiffriga serienummer. Din pennpall kommer med två AAA-batterier som är återladdningsbara. Vi rekommenderar att du alltid använder återladdningsbara batterier i pennan eftersom det sparar både dina pengar och vår miljö. Innan du använder pennan måste du först ladda den i en och en halv till två timmar så den är helt laddad. Det gör du genom att koppla in sladden som kom med pennan i pennan och i datorns USB-uttag. Du kan även använda en USB-adapter i ett vägguttag. Se till att pennan är av genom att se efter att lampan inte lyser på pennan innan du kopplar i den. När pennan har laddats kopplar du ur den säkert ur datorn, precis som ett USB-minne. Penpal kommer med de engelska ljudfilerna till planschen Förskolefraser, Keyfrases, nedladdade. Men till andra böcker och lärmaterial måste du först ladda ner filerna. För att se hur man gör det kan du titta på vår video om Freelink vår gratis mjukvara som finns på vår Youtube-kanal och på vår svenska hemsida under ”FreeLink – hur fungerar det”. När du har sett till att filerna till boken eller materialet du vill lyssna på är nedladdade kan du sätta på pennan. Det gör du genom att hålla ner strömbrytarknappen. Då spelas ett välkomstmeddelande upp, oftast på engelska, och lampan lyser blått. Nudda vid startpilen för att fortsätta. För att lyssna på en bok nuddar du vid startpilen på första sidan. Då hörs bokens titel. Guldlock och de tre björnarna. För att lyssna på svenska nuddar du vid cirkeln som det står svenska under. Svenska. Sedan nuddar du vid översta hörnet på varje sida där det finns svensk text för att höra boken på svenska. Guldlock och de tre björnarna. Hallå! ropade hon. Är det någon hemma? Men hon fick inget svar. För att lyssna på ett annat språk nudde du vid cirkeln det står SPRÅK. Under. Spanska och de tre ositos Har du bara laddat ner boken på ett språk så finns bara det språket. Men har du laddat ner flera språk kan du byta språk genom att först nudda start och sedan språk och upprepa tills du hittar språket du vill lyssna på. Tyska. Finska. Guldfinska. Polska. Polska, ryska, ryska. Det språk som sist spelas upp när du nuddar språk är språket du har valt. Östasyriska. Östasyriska. Du lyssnar återigen genom att nudda i översta hörnet på varje sida. För att byta språk under bokens gång går du bara tillbaka till sidan med startpilen och språkcirklarna och växlar på samma sätt som innan. Och de tre björnarna. Hallå! ropade hon. Är det någon hemma? men hon fick inget svar. För att höja eller sänka volymen på pennan trycker du snabbt in knappen flera gånger. Guldlock hade roligt när hon plockade blommor till sin mamma. Hon gick längre och längre in i skogen. Volymen sänks först gradvis för att sedan gå in i högsta läget igen. Tryck snabbt in knappen flera gånger tills du hittat en volym som passar. Gå hem Guldlock! Du är i fara. Ensam i skogen ska du inte vara. Guldlock hade roligt när hon plockade. Om du vill lyssna utan att spela upp högt kan du koppla i hörlurar i pennans uttag för hörlurar. Sedan justerar du volymen med strömbrytarknappen på samma sätt som innan vill du lyssna genom pennans högtalare igen är det bara att koppla ur hörlurarna. Du är i fara. Ensam i skogen ska du inte vara. När du har lyssnat färdigt på boken stänger du av pennan genom att hålla in strömbrytarknappen tills avskedsmeddelandet spelas upp. Vanligen bye-bye. Då slutar även lampan att lysa. Hej då. I nästa video ska vi titta på hur man kan använda Penpal och böcker eller etiketter för att spela in själv. Behöver du mer information eller har frågor får du gärna kontakta oss på support.mantralingua.com